Uppgift nummer 3. Beräkna den geometriska summan och avrunda resultatet till heltal. Så har vi A där. Vi har ju första talet är 5. Och K är 1,08. Så har vi S sub n är lika med A multiplicerar med K upphöjt till n subtraherar med 1. Dividerar med K subtraherar med 1. Så första talet 5 multiplicerar K 1,08. Alltså S sub 20 är det ju. Upphöjt till 20. Nej, det är fel. Det ska vara 21. Jag ska förklara varför. Därför vi började med 1,08 och få till 0 där. Och sen 1, 2. Så om du har 20 där, det betyder du måste sätta in en term till, om man säger så. Som är, då blir det 21. Så tar jag med 1, dividerar med K som 1,08. Så tar jag med 1. Så har vi... Jag gör så här. 5 multiplicerar med 1,08. Upphöjt till 21 subtraherar med 1. Dividerar med 0,08. Så 5 dividerar med 0,08 blir 62,5. Så 62,5 multiplicerar med 1,08. Upphöjt till 21 subtraherar med 1. Så tar vi multiplicerar med i parentes 1,08 upphöjt till 21. Subtraher med 1 och sen parentes. Då är det 252. Hur många decimaler säger de? Nej, resultatet till heltal. Så 252. Ingen decimal. Okej, vi tar B. Vi har ju A är lika med 20 och sen 20 och sen K är 0,08. Så har vi S av den här gången det är 20, därför vi har 19 nu. 19 här, det sista är 19, men vi började från 0, så vi har 20. S av 20 är lika med 20 multiplicerar med 0,08, så det 0,8 ska det vara. 0,8 upphöjt till 20 subtraherar med 1. Det är där med 0,8 subtraherar med 1. Så har vi 20 multiplicerar med 0,8 upphöjt till 20 subtraherar med 1. Det är där med 0,2. Negativ 0,2. Om vi dividerar egentligen den här 20 dividerar med negativ 0,2 så får vi negativ där. Men jag behöver inte dividera egentligen. Jag kan multiplicera istället med 5. Så får jag 100 där. Negativ 100 multiplicerar med 0,8 upp till 20. Så tar jag med 1. Dividerar med 1 nu då. Så har vi negativ 100. Multiplicerar med parentes. Då har vi 0,8 upphöjt till 20 subtraherar med 1. Så har vi 99. För att undvika negativ också så kan ni göra på det här sättet också. S av 20 är lika med 20 multiplicerar med 1 subtraherar med 0,8 upphöjt till 20. Dividerar med så tar jag 0,8. Det går också. När det är mindre än 1. När k är mindre än 1. Så det här kan man använda. Du får exakt samma svar. Och då undviker du negativa. Men om du tycker att det är jobbigt att lära sig en ny formel. Så den här går bra. Inga problem alls. Men du måste... se till att du klarar att ta hand om negativa talen.